On a special campaign site, runners could register and also follow the growth of the three competing lineups. Local newspaper ads were the only paid media, but word spread fast on blogs, Facebook groups, runner forums, national TV and radio. Jag har därför gjort en satsning ihop med Fortum. Den 14 april. Jag jobbar nu med Fortum, det är för att skynda på det hela. Vi får ännu mer resurser till upplysning och det är ju bra. Ljusruset är en tävling mellan Hässelby, Järva och Älvsjö om vem som får belysning i motionsspåren. Spring du också. The goal was to gather 500 contestants, but it became much more crowded than that. In the end, over 7,500 runners crossed the finish line. After the light race,